Vår innovation heter ITEC 18 och dess huvuduppgift är att suga upp mikroplaster i hav. ITEC 18 är bra för miljön eftersom att den renar haven så att de negativa konsekvenserna av mikroplaster reduceras. Denna helt automatiserade robot kommer effektivt att rena våra hav och kommer vara fullständigt miljövänlig. När den suger upp mikroplaster går havsvattnet först igenom ett grövre filter, vars enda funktion är att se till att inga marina djur fastnar i röret eller större skräp. Sedan filtreras vattnet bort genom ett nanofilter, vilket gör att enbart mikroplaster och andra ämnen som förekommer naturligt i havet är kvar. Efter det sugs mikroplasterna upp i en behållare och passerar då ett tredje filter. Det som blir kvar till slut är de naturligt förekommande ämnena som slutligen släpps ut i havet igen. Rören som suger upp mikroplaster kan både förlängas och förkortas för att kunna komma åt mikroplaster på djupare vatten och närmare ytan. ITEC 18 drivs uteslutande på solenergi och vindkraft. För att inte krocka med hindren har robotens sensorer som känner av omgivningen och aktiverar därför motorerna som för roboten bort från hindren. Det finns ett tömningsrör som sitter på behållaren och fyra rör som suger upp havsvatten. Dess behållare är det enda som sticker upp ovanför ytan.